Wilkins och skott som Ljunggren har frisikt på en avvaktande utvisning. Och fortsätter att trycka på i det läget. Avslut! 2-0! Det är Falk. Och det är utökad ledning. Hampus Falk. Som väl var den som skickade in den här pucken i... Svagare avslut också från Linus Pettersson. Orätt längs isen. Istället vita hästen i mål! Det hindrar dock inte hästen från att ta ledningen. Såg inte allt för märkvärdigt ut, men den sitter högt och prydligt. Lyckas ner tillräckligt djupt i momentet innan. Hampus Falk flyttar över den till Jesper Samuelsson. Och så är det Falk och så är det mål för vita hästen som återtar ledningen. Som efter en touch där i anslutning till Claes Endre skickar den på bortre sidan för Falk. AIK som tar mittlinjen, Björk som bestämmer sig för att sätta rejäl press på Olof Marklund. Och här kommer skott av Falk i mål! AIK tar in... Degerstedt. Hedberg över, så in med pucken då. Nästa puck för Stålberg att hantera, då blir det en dubbelräddning och så det här skottet och i mål! Hampus Falk ger AIK ledningen! Andra målet för säsongen och det kommer efter en dubbelräddning från Stålberg som fick att göra här. Degerstedt som skickar in och så den returen Magnusson sätter den där lågt vid bortre stolpen.